Vi har sett de här modsen som liggande på konserttrappan, att det kan vara en källa till irritation för många människor och något som det är ganska naturligt att reagera på. Understand me now. Sometimes I feel a little mad, but don't you know that no one alive can always be an angel? When things go wrong, I seem to be bad. I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. I'm so carefree with a joy that's hard to hide. And sometimes it seems that all I have to do is worry, and then you're bound to see my other side. I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. Än så länge gör inte monstren någon skada. Det är bara tunarna som bråkar, va? Då får monstren för det. Ja, vad är det i Stockholm här? Det har varit massa kravaller på Hötorget. Eftersom monstren sitter på Hötorget så får ju de skulden. Fast det var ju själva verket bara tunarna som slog.